Halloj, Johanna här. Idag så blir det en bilderboksbonanza. Jag har läst en hel drös med bilderböcker som jag vill tipsa om till er. Bilderböcker som riktade från sådär 0 till 3 eller 6 till 3 år. Lite olika. Och de är så många så jag tänker att jag inte ska orda så mycket innan, utan vi kastar oss rakt in i boktipsen. Vi har den augustnominerade Billigkorven och havet av Julia Hansson som ges ut på Natur och Kultur. Och den handlar om Billy, hennes hund Korven och havet. De befinner sig på stranden en dag och hur det är att bada, upptäckter de gör. Och det här är Julia Hanssons debut och jag tycker den är jättefin. Framförallt representationen av kroppar i den. Men också i hennes sätt att teckna. Så det här är ett författarskap jag hoppas se mer av. En bok som jag trodde skulle nomineras till Augustpriset är Efter stormen av Ida Lovisa Rudolfsson som ges ut på Mirando bok. Och det som är så fantastiskt med den här, förutom äventyret som huvudpersonen befinner sig på, det är att alla bilder som du ser i boken, de är broderade. Det innebär att Ida Lovisa har först broderat och sen fotat av, vilket gör att den här är helt magiskt vacker att titta på, men den är också väldigt fin och lite sorglig. Halsduken, den är skriven av Stina Stor och är illustrerad av Johanna Häger och ges ut på Rabén och Sjögren. Och den handlar om en halsduk som både kliar men också är någonting att vara sur på. Och huvudpersonen ska vara hos, jag tror det är morfar eller något sånt, under en dag för att mamma ska jobba. Vi ska se här om vi kan börja. Och det är ingenting som huvudpersonen är nöjd med och har den här halsduken på sig som mamma har sagt och blir så sur att han sitter och klipper sönder den. Men det hindrar ju inte morfar för att göra det här till ett litet äventyr och så blir saker och ting roliga igen. En annan debutant, det är Amanda Jonsson och hon har skrivit Sally surar och den ges ut på Opal och den tycker jag är så fin. Och det är framförallt för att Sally, hon får verkligen sura. Kolla bara här. Hon är inte glad. Låt mig vara i princip så här. Nej, jag vill inte vara med och leka. Jag vill sitta här och vara sur. Ja, men sen så kommer det ju en cirkus med in i bilden och en kompis och så är Sally inte så sur längre. Jag hoppas även få se mer av Amanda Jonsson för den här, den tyckte jag var riktigt, riktigt fin. Adbågesystrarna Emma och Lisen, de är ju flitiga och produktiva. Nu följer Emma Adbåge upp Gropen med en bok som heter Naturen. Och den tyckte jag ännu bättre om än Gropen som hon vann Augustpriset för förra året. Och här får vi träffa familjer som i det här villa eller bostadsområdet börjar göra förändringar. Det läggs asfalt istället för gräs för att det är jobbigt att ta hand om. Börjas och liksom fixas med hamnen och så vidare. Men sen så kommer ju naturen ha sin gång och då får människan smaka på de ingrepp som har gjorts på naturen. Så det här är ju en bra bok om man tänker utifrån att diskutera miljöaspekten med barn utan att för den skull vara liksom alarmerande och världen håller på att gå under, så är det så här steg vi tar på vägen mot den här katastrofen och hur vi kan minimera de skadorna. Årets vinnare av Alma-priset, det är ju Hina Bäck, eller Bäck-Hina. Och där finns det 3 böcker utgivna på svenska. Den första heter Månbullar, den kom innan Bäck-Hina fick Alma-priset. Och nu efteråt så har det kommit 2 böcker, där den ena är En fe på badhuset. Och den är så fin! Men vad jag förstår så kan den vara lite läskig för kanske de allra minsta barnen.
Likt nästa bok som jag kommer att prata om är det här en bok där det görs små figurer som sen fotas av. Och här är ett barn som inte egentligen gillar att vara på badhuset, och det är inte ett badhus som vi tänker oss, utan här går du ju för att liksom tvätta dig ren, och barnet träffar en fe i en av bassängerna, och ett äventyr som bland annat innefattar drickyoghurt tar sin början, och jag tyckte att den var jättegullig. Och den andra boken av Bäckhina, det är Magiska godiskulor, och även här är det då lerfigurer som är fotograferade. Hon har ju fler tekniker hon jobbar med, men just de här två har det gemensamt. Och här har vi ett barn som får i sig godiskulor, och helt plötsligt så går det att höra vad både hunden, soffan, pappa tänker och säger egentligen. Soffan till exempel beklagar sig över att det sitter en fjärrkontroll och sticker den i sidan, samt ber barnet att tala om för pappa och sluta prutta i soffan. Så den här tror jag är lite mer ofarlig och oskrämmande än en fe på badhuset, men jag kan rekommendera båda två, plus Månbullar som också är en bilderbok som är, det är så uppfriskande och nytt jämfört med vad vi kanske hade fått se annars inom bilderbokskonsten. Så kolla absolut in alla tre böcker. Duon Annika Hedin och Per Gustafsson, de har ju tidigare gett ut boken Stig. Nu kommer Berit Ljuger på Rabén och Sjögren. Glömde säga det, att böckerna av Bäckhina, de ges ut på bokförlaget Trasten. Och det här är en bok om Berit som har lite svårt att få kompisar, men en av de populära tjejerna i klassen, hon älskar ju hamstrar, eller marsvin. Så Berit, hon säger helt enkelt att, men jag ska få ett marsvin. Och då blir ju polaren Mona, heter hon. Hon blir eld och lågor och vill börja umgås med Berit. Det är bara det att Berit har ju inget marsvin och ska heller inte få ett marsvin. Så lite konsekvenstänk får utvecklas här i berättelsen om Berit. Och det är Per Gustafsson som gör bilderna och Annika Hedin som skriver text. Och jag hoppas att det kommer fler böcker av den här duon. Stig handlar ju om sorg och om att sakna en familjemedlem som inte längre finns med oss. Och nu så handlar det om att ljuga, så att de kan ju täcka in både stora och små ämnen uppenbart. Så jag hoppas verkligen att det blir fler böcker. Från andra sidan Östersjön, på förlaget, då har vi Freja och Kråkkungen av Fredrik Sonck och Jenny Lukander. Och Jenny Lukander vann ju Nordiska rådets barn- och ungdomslitteraturpris för Vi är lejon, som hon har skrivit, eller hon har illustrerat till en svensk författare vars namn nu har försvunnit. Och den ges ut både på förlaget i Finland och på Natur och kultur i Sverige. Och den ska jag leta upp, för den har jag inte läst än. Och det här är en bok om Freja och hennes möte med kråkbebisen och nappavvänjningen, eller vad heter det? Hon ska vänjas av vid att använda napp. Så de föreslår att hon ska ge nappen till den lilla kråkungen. Och livet utan napp är inte vad Freja har liksom föreställt sig eller trivs med, för den delen. Så vill du läsa en bok med ditt barn till exempel i resan att nappavvänja, då är det här en bok jag kan tipsa om. Men för alla barn som inte har napp så tycker jag också att det finns stor behållning, för att det är otroligt vackra bilder i den här boken. Och det är vad jag förstår Fredrik Sonks debut. Och han har ju en syster som heter Jenny Sonck, va? Som har skrivit Jag måste sluta tänka på Patrik Lundgren, som är en vuxen roman.
Sen så på Rabén och Sjögren så har vi Klara Persson och hennes bok Gojan. Och den handlar om Gojan som älskar, som namnet kanske antyder, papegojor. Och det är inte nådigt vad mycket papegojor det figurerar i den här boken. Och hur det går att få in papegojor lite överallt liksom. På strumpor, på tröjan. Nu ska vi se om vi kan få en annan bok. På en tekopp. Eller, ja, det är verkligen fascinationen för papegojor. Och sen mot slutet, ja, då träffar vi Gojan Junior som älskar grodor. Så kanske att vi kan tänka oss en uppföljare till den här. Så för ett barn med specialintresse som har snöat in på något så tänker jag att den här kan funka bra. Det finns många ABC-böcker. Alla är inte bra, men en som jag gillade var Stora och lilla ABC av Elin Rut och Saga Bergebo som jag tror står för illustrationerna. Och den ges ut på Modernista. Och här är då ambitionen att lära barn bokstäverna. Så här har vi A och det här är en albatross. Och då kan det stå: en fjäderpenna slet sig loss från stora A, en albatross. Med vattenfärger skrev den blott två alfabet, ett stort, ett smått. Så det är också skrivet på rim. Och den här, till skillnad från vissa andra ABC-böcker som jag har läst och recenserat på kanalen, så tycker jag att den här funkar ju faktiskt för, alldeles för bra för barn. Till skillnad från till exempel Livets ABC som inte tyckte var särskilt barnvänlig. Så den här går ju att läsa och läsa om och läsa om för att lära sig bokstäverna. Som ni vet sen innan så är en stor favorit hos mig Ellen Ekman som illustratör. Och nu kommer bok 3 om bröderna Olle och Bolle. Och nu så ska de gå på museum med denna stackars moder. Arma moder när barnen till exempel hamnar inne i... Ska vi se om den finns med. Dels är det här situationen. Det är högt och lågt och överallt. Och sen hamnar ju ett av barnen inne i en monter. Det är Charlotta Landebo som skriver text och Ellen Ekman då som illustrerar. Och förhoppningsvis så kommer det fler böcker om de här barnen och deras upptåg. Jag tycker också att det är roligt, den här lilla snigeln ni ser här är ju snigel från Björnens magasin. Ellen Ekman och jag är ju samma ålders, eller vad ska man säga, vi är båda barn av 1986. Så jag vet inte om det är därför den har smugit sig in, men jag gillade blinkningen. En annan bok som nu får en uppföljare, det är boken om Dorran. Hon fick en lillebror i förra boken, nu går hon på loppis. Och den ges också ut på Rabén och Sjögren. Hon är skriven av Moa Eriksson Sandberg och illustrerad av Marie Aquivio. Och nu så ska Dorran gå på loppis och hittar en det ena, en det andra och har ju fått en liten peng. Men sen så är det ju liksom saker som till exempel den här prinsessklänningen som hon blir helt liksom, den där bara måste jag ha. Men sen måste hon ju bara ha den där grejen och den där grejen. Ja, så det är ett barn som går på loppis och den var väldigt charmig. Den sista boken, den heter Hopptornet och den är skriven och illustrerad av Fideli Sundqvist. Jag kände till Fideli sen innan som papperskonstnär nästan. Hon har gjort dels en bok om papperskonst men också hennes pappersalster har figurerat på allt ifrån bokomslag till ja, på andra ställen. Men nu har hon både skrivit och illustrerat sin första barnbok och den handlar om Limpan som önskar att hon vågar hoppa. Och lite som Berit ljuger så kommer hon hem och säger att hon har hoppat ifrån trean. Bara det, sen vill ju brorsan följa med va, till badhuset och se henne hoppa igen. Men då måste hon ju kanske avslöja att hon inte gjorde det första gången. Otroligt fina bilder i den här boken. Även här har vi fin representation av kroppar både till storlek och
utseende. Vi har en bästa kompis till exempel som dyker upp, som ser ut som mig och som jag gjorde som barn, så där blev jag väldigt glad. Och vi har också en mamma som till det barnet som tar hand om limpan. Mm. Den ges ut på Alfabeta, glömde jag säga. Det var mina bilderbokstips. Jag har ju gjort en sån här video tidigare, så jag länkar till den här nedanför och uppe i hörnet. Så kan ni ju botanisera vidare. Har ni några bilderbokstips så får ni hemskt gärna lämna dem i en kommentar. Och har ni läst någon av de böcker som jag tipsade om, så får ni gärna berätta vad ni tyckte. Det var allt för idag, men vi hörs snart igen. Till dess, sköt om er. Hej då!